Och Norrlands starkaste man är den första i Umeå som ska in till juryn. Kom igen, kom igen. Jag heter Robin Höglund, kommer från Lycksele och är 23 år gammal. Träning har alltid varit en stor del av mitt liv liksom. Jag var väldigt liten i gymnasiet och fick ofta höra det. Jag fick höra liksom att, men det är bra om du hamnar i slagsmål, Robin, för att om de slår dig så kommer de typ bryta handleden, för du är så benig. Det var dags för en förändring. Jag började träna i princip varje dag, grinda i gymmet liksom. Jag håller på med musik sen typ lågstadiet. Jag kan det här liksom, det är min grej. Man vill ju såklart komma upp till de här stora scenerna. Kanske Madison Square Garden. Det hade varit awesome liksom. Robin Höglund. Hur jag ska få ett ja är väl att jag ska gå in och liksom utstråla energi och sen bara sjunga bra. Hur många timmar spenderar du i gymmet då? Oj, det är nog 2 timmar kanske varje dag typ. Om vilodagar måste man ju ha, men ja, ungefär 2 timmar varje dag. 2 timmar varje dag? Ja, det blir nog det. Ja, det är därför du ser väldigt sådär... Ja. Väl... Jag ser lite som en klädgalje. Ja, men exakt. Fast det är inget fel med det. Nej, jag tar det. Jag tar det positivt. Men vadå, så 2 timmar i gymmet och sen 4 timmar sång varje dag då, eller? Ja, säkert. Oj. Ja. Spännande det här alltså. Ja. Vad har du tänkt sjunga idag? Jag har tänkt sjunga en låt av Drake. Blam heter den. Min favoritartist. Aj då, oj. Du bara kör, eller? Ja. Jajamän. Okej. Okay. Unruly, unruly, mothers, hey, I'm blam for real, I might just say how I feel, cause I'm blam for real, I might just say how I feel, yeah, cause I know what I like, I know how I wanna live my life. Move from me with your extra. Move from me with the pasta. I'm building a house where they raise me. You moving me, I go crazy. Oj! Hur tycker du själv att det där gick? Oj, nervöst, men helt okej. Okay, ja, bra. Tycker jag. För det här är lite nu, lämnar vi över till en Drake-fanatiker, ja, kan man nästan säga faktiskt, att Alexander Kronlund är han. Han pratar, ja, om Drake ungefär 4 timmar om dagen. Lika mycket som du sjung pratar om det. Ja, men det var inte jättemycket Drake här kanske. Nej. Det var lite konstigt, jag är lite förvirrad. Jag kan säga exakt vad jag tyckte var konstigt. Ja. Det var som att du satt för en kassa. Okej. I see. Ryckigt. Mm. Robin, 4 år har du lagt på att plugga till idrottslärare. Mm. Jag tycker att du ska satsa på det. Okej. Och så får sjunga hemma. Got it. Shit happens, Robin. Yes. Ja. Tack för att du kom. Ha det gött. Tack själv. Ja. Tack. Hej då. Hej. Sorry, boys. Sorry, Katta. Sorry. Ja, det gick inte som... Nej, det gick inte så bra, liksom. Ja, det var upplevelse, absolut. Men... Kul. Ja, nu är det bara checka på Buckley. Ja, eller hur? Ja, eller hur? Ja, kul.